Hej yo YouTube! I dagens video så kör jag ytterligare en match i Alpha Tournament. Denna gången från dag 2 där jag lyckas vinna en match utan AR. Så kika gärna igenom hela videon, kommentera vad ni tycker om dessa turneringsvideos så kör vi igång. Ja, att jag var närmare de här hoppgrejerna. Oj, vad många det var här. Shit. Nej, så snodde han! Fegis alltså. Halloj, glöm inte att följa mig på Instagram. Vid 10 000 följare så kan jag posta länkar och swipe ups när jag går live. Ni är bäst. Fyra kills nu boys. Topp 10 ska vi i alla fall komma en kill till. Ska fixa lite sköldar bara.
farma lite trä, så har vi bra fight sen. Då har vi 8 poäng. 12 kvar. Det här är så svettigt alltså. Egentligen borde man bara softa. Men alltså när man tänker att det är på tid så blir jag så jäkla stressad. SMG, lite sköldar. Sen är vi good to go alltså. King. SMG behöver vi. Nu har vi sniper med, så nu kan vi hålla och third partya med snipern. Han tar min kill nu. Yes. Inte värt att tappa poängen då. Inte värt att tappa poängen. Oj. Oh my god. Helvete, vad svettig han var. Svett. Fan. Två kills till. Kom igen.
Två kills till, två döda till och sen vinner vi gamet. Kom igen nu, 8 poäng. Kolla vad svettiga de är. Kom igen nu. Dö nu då. Han sitter fan där inne alltså. Åh herregud. Tja. Glöm inte att lägga till mig på Snapchat också. En till. Dö en till nu då, så jag kan få ett poäng. Kom igen. Där springer det en. Där ja, 10. Så ja. Kom igen nu. Kom igen nu, 9 poäng. Nu är vi snart halvvägs, streamen. Så ja. Kom igen nu, nu tar vi mer poängströmmen. Hej babe. Han sitter där inne. Jävla kärring alltså. Hej.
Jag har 9 poäng. Du har spelat i en timme. Ja, det börjar vid 6. Så 1,5 typ. Nej, då, nej, det är inte 1,5 än. Den är väl typ 10 över 6. 20 över 6. 20 över 7. 20 över 7, ja. Ja, det slutar 9. Så att, mm. Jag försöker innan mer. Ja, men du får sitta här och peppa. Ja, inga AR-bulor. Kom igen, två till. Där sitter han och kampar. Som sitter där, ja, en till. Han sitter där och alltså edit-kampar, fattar ni eller? Det här är typ värre då. Men jag vill få en poäng till, då har jag 10 poäng. Okej. Ja. Ska du ha fiskarna för jag tar matlådan? Nej, ta matlådan, jag lagar mat själv alltså. Ska du ha fisk? Ja. Kom igen, döda en till så får jag ett poäng till och sen kan vi döda de två sista. Nej. Fan. Fan att jag öppnade den. Döda han då. Ingen AR, inga AR-bulor.
Så ja! Fuck! Fisk! Så ja! Fan vad gött! Sitt ner! Jävla svettlurkar! Nej, 11. Så ja! Bra game! Nej, jag dödade han och fick en till. Alltså man får ju poäng under matchens gång. För... Nej, nej, en poäng för att vinna. Nej, en poäng för att vinna, en poäng på 3, 5 och 7 kills och topp 10, topp 3 och topp 1. Och nu tog jag fan vad bra game. Så ja, YouTube, gillar dela kommer. Nej, vi får se om det kommer på YouTube. Ja, jag fokuserar grabbar. Åh. Fan, jag tog den i slutet. Han var så jävla svettig alltså.